Och nu en halvtimme om mannen mellan sänghimmel och helvete. Nu dras snaran åt, hustrun tycks ha försvunnit för gott och den svenska folkfilosofins främste företrädare Ronny Eriksson driver redlöst omkring på ett upprört äktenskapligt hav. Finns det överhuvudtaget någon räddning? Kanske Göran Persson kan göra något. Här är Liv i natt. Sover du? Nej, hon är död! Åh, fy fan. Lars Ros. Örongodis. Åh, fy fan, det är det värsta musik jag vet. Den här Only Love. Only Love. Och så var det så att jag skulle skjutsa Birgitta. Hon jobbar som hemsamarit i Långnäs. Och så ska jag skjutsa henne dit. Och vi hade en folkvagn, en 67, en grön, fast jävligt fin i lacken. Och så ska jag skjutsa henne dit. Och så var det på morgonen så det var mörkt. Och så när jag skulle skriva på radion så plötsligt så kom på radion Only Love med Lars Ros. Och jag fick sån jävla panik. Så jag kände att jag skulle slå av radion fort som fan och råka slå av lyset istället. Och vilken smäll det blev! Och när jag kom till sans igen, då var det att någon knacka på rutan. Jag tittade upp och det låg Birgitta halvvägs ut genom rutan, alldeles blodig och jävlig. När jag tittade till rutan så stod det, var det en journalist från Expressen där som ville göra en intervju. Och så säger han så här: jag antar att det här var jungfruresan i den Jaguar ni hade drömt att köpa i hela ert liv. Nej, säger jag, för fan, det är ingen Jaguar, det är en folkvagn. Men den är jävligt fin i lacken. Ja, sa han, du och jag vet att det är en folkvagn, men läsarna ser hellre att det är en Jaguar. Och nu antar jag att du var på väg till flygplatsen för att ni skulle åka på den där jorden runt resan som jag hade sparat till så länge. Nej, sa för fan, jag skulle skjutsa henne till Långnäs och jobba som hemsamariter. Hon skulle dit till Ida långt upp. Du, sa han, låt mig stå för den journalistiska bedömningen. Och nu antar jag att hela bygden sörjer din fru. Nej, sa jag, vi har nyss flyttat hit så vi känner ingen. Ja, men någon som sörjer finns det väl, någon åldrad mor eller någon älskad syster? Nej, sa jag, hennes mamma är död och hon och hennes syster tål inte varandra. Ja, men kanske något barn som sörjer då. Sörjande barn är jävligt effektivt i bild. Nej, sa jag, vi har inga barn. Då blir han förbannad och börjar skrika åt mig. Det ska berätta för dig att jag har gjort reportage om folk som har drunknat 2 meter från land på sin bröllopsresa. Jag har gjort reportage om småbussar med innebandylag som har kört rätt in i bergväggar. Jag åker upp till Vilhelmina och grävde fram skolkatalogen efter Estonia-katastrofer. Och så kommer det här med en vanlig jävla simpel bilolycka. Jag menar, om det i alla fall hade varit Lill-Babs eller Katrin Jakobs eller Kiki Danielsson hade väl inte varit för mycket begärt. Men det här, du har ju för fan ingen timing, skrek han åt mig. Jag har en minneslucka som står lite grann på glänt. Så därför kan jag inte säga riktigt säkert vad som hänt. Men det står en skördetröska på trottoaren här utanför. Det kan säkert vara slumpen, men det mesta rår nog spriten för. Igår kväll fick jag i mig mycket, mycket mera än jag tål. Igår kväll föll jag huvudstupa rätt ner i ett alkohol. Det kan vara pizzan som jag åt som varit särskilt kriminell. Ändå låg det här i morse plötsligt i min säng ett cykelställ. Det kan ju inte vara ett misstag, ett missförstånd hos någon leverantör. Kanske fel på någon adresslapp, men det mesta rån och spriten för. Thank you.
någon pub och hotade att spöa upp någon lurvig motorcykelklubb. Det kan vara dåligt arvsanlag som gör att min käke är så skör. Det kan också vara karkbrist, men det mesta rår nog spriten för. Det sista som jag minns det var att jag var så plakat att jag till och med höll med i diskussionen med en moderat. Det kan vara sinnesförvirring eller kanske någon mindre hjärntumör. Jag kan också ha hört fel, men det mesta rån och spriten. Mesta rån och spriten. Mesta rån och spriten för. Hallå? Det är jag, tror jag. Nej, tyvärr, min telefon svarar inte på för närvarande. Var god försök senare. Och så påstår man att kvinnor är bättre på att kommunicera än vad vi män är. I helvete heller. Jag har telefon, vanlig telefon, trådlös. Sen har jag en fax med telefon till. Sen har jag en mobiltelefon. Sen har jag minikål. Sen har jag telefonsvarare. Det innebär att jag har 3 abonnemang. Det är jävligt bra att ha 3 abonnemang. Ja, jag menar, man har 3 gånger så stor chans att komma fram till ring så spelar vi. Och då om man skulle göra det, om man skulle komma fram dit, och vilken låt skulle man då ta? Jag skulle ta den här ska jag ta. Suzanne takes me down to her place near the river. För det var min och Birgittas favoritsång. Vi satte alltid på den först. Och så sen, då skulle man få en fråga. Vi undrar vilken fråga, då kanske man skulle få en fråga. Vilket känt jämtländskt fjäll är 1420 meter över havet? Åreskutan. Det där Birgitta är nu på kurs. Där är hon på kurs nu. Hon bedrar mig med någon vakuumjävla torkad friluftsjävla främjare. Men vet ni vilka nummer jag har? Vet ni vilka 3 nummer jag har? Vad fan, läser ni aldrig telefonkatalogen? Minikål är bra också. Minikål är jävligt bra. Minikål. Skoja bara. Nej, men det är bra med minikål, för då vet man vem som har ringt och så om det har ringt någon. Men nu har jag hört i USA de tagit fram en minikål som berättar vem som inte har ringt och varför. Och så telefonsvarar det så bra, för det är så trevligt när man då kommer hem så här, och så kommer man hem och så kommer man hem, och så tittar man och så blinkar den gröna lampan. Då känner man att man finns. Det är som att den säger välkommen hem. Och så får man gå fram, för det kan ju vara något viktigt. Och så får man gå fram till sin telefonsvarare. Ibland är det så att den gröna lampan lyser inte, och då blir det så jävla sorgligt. Så därför är jag mobiltelefon, så jag ringer alltid hem när jag är på väg hem. Men jag är ju aldrig hemma, så då slår den där igång. Och så blinkar den gröna lampan när man kommer hem, och då blir det så jävla trevligt som det inte skulle bli annars om det inte gjorde. Det här är mobiltelefoner, är väl fantastiska. För då folk kan få tag på en precis vars man är. När kan de få tag på en? Och det är väl härligt. Så man känner att man finns. Jag var på Åhléns och skulle köpa marmelad, och då stod jag i kön där just, och då ringde telefon mitt när jag stod i kön, så ringde telefon. Jag tog upp den och så: hej, det är Lena. Det var Lena som ringde, en brud som heter Lena. Och så säger hon så här: du, om du har vägarna förbi så ska du veta att jag ligger här i sängen och väntar, iklädd endast Chanel nummer 5. Ja, Lena är lite wild. Och så envisar hon hela tiden med att kalla mig för Gunnar. Och då när jag sa att jag inte hette Gunnar, då la hon på.
Birgitta! Och sen även romantiken är så annorlunda nu också. Kvinnor tycker inte att vi är tillräckligt romantiska. Men jag tror att det är så att romantiken har helt enkelt... Den ser annorlunda ut nu. Ta till exempel sån här mobiltelefon. När jag och min fru hade varit ihop i 20 år så ville jag fira det och visa att jag verkligen uppskattar och älskar henne. Därför gav jag henne första kortnumret på min mobiltelefon. Så nu när man trycker etta, fyrkant... Birgitta. Va? Tror ni hon blir glad? Nej, nej, för fan. Nej, sån. Det är väl inte första gången jag får ett kort nummer av dig. Men det där är så olika, det med romantik. Det där med romantik är så olika på något sätt. För ni är ju så annorlunda än vad vi är när det gäller romantik. Så här är det, va? Att som man... Så är det så att jag tänker så här... Det är som med bilkartor. Så är det så att om jag ska någonstans... Om jag ska till ett ställe dit jag aldrig har varit... Då tittar jag på bilkartan och så... Använder jag den för att ta mig fram till mitt mål. Andra gången jag ska dit och titta lite mindre på bilkartan och så kör jag till målet. Tredje gången då kör jag till målet direkt. Det är likadant med romantik på något sätt. För där, det är i början så det är blommor och det är uppvaktningar och det är omtanke och ömhet och sånt för att komma till målet. Och sen andra gången då blir det lite billigare blommor och lite mindre omtanke för att komma till målet. Och sen tredje gången då vill man som man till målet direkt. Nej, men för att på något sätt, det känns som att retardera att börja om med det där igen. För att då vill man, som man vill man gå vidare då. Då vill man börja planera hur man ska bygga ut garaget och... Jo, men ni kvinnor på något sätt, ni vill ha bilkarta hela jävla tiden. Sen Birgitta, jag menar, jag skiter väl i henne, ja. Kan väl hon vara där uppe om hon vill då? Skiter väl jag i. Det är så märkligt också när man då... Förr när man var lycklig tillsammans. Då var det många kvinnor som ville ha en. För då såg de på den och så tänkte de... Wow, han ser lycklig ut. Han vill jag ha. Men det är aldrig någon som tänker sig... Wow, han ser olycklig ut. Han vill jag ha. Men förr... Och då efter man då är som det... Förr då var de ofta så här, höll de ofta på så här. Och så sa nej... Vet du, jag är gift och jag är lycklig. Jag är den trogna typen. Och då säger wow, den trogna typen, han vill jag ha. Men varför är det så där? När man då vill ha någon väg, då är det inte... Det är som när man plockar lingon. Att när man har jävla, när hinken är jävla full, då springer man på lingontuvet. Men när man springer där med en tom hink och skramlar med några jävla bär, då finns det aldrig någon lingon. Nej, när glöden är som bäst, då är korven redan grillad. Och sen är det att när man då ska träffa kvinnor, då ska man ju göra det till exempel på dans. Och det, jag tycker inte om det, att dansa. Så då var vi på stad. Jag har en kompis som, han är jävel på att dansa. Men han säger ingenting. Han kommer inte på någonting att säga. Men jag vill inte dansa, utan jag vill prata med kvinnor och prata. Och så jag gick fram till en dam på stället och sa, får vi lov? Jag tänker, om min kompis, han är jävligt på att dansa, men han säger ingenting. Men om du och han dansar så kan jag följa med och så kan jag gå på... Nej, då, hon ville inte, för hon hade ischias. Sen kan man träffa kvinnor på kurs också. Så jag ringde till ABF. Så jag säger, jag vill gå på den kurs som ni har där det är flest kvinnor. Och då hade de en kurs om klimakteriebesvär. Men den fick inte jag gå då. Och jag försökte med Mona Sahlin och kvotering och allt. Men det var inte lönt. Så då gick jag en keramikkurs istället. Är det någon som vill köpa en askkopp? Jag har 67 stycken. Men ingen kvinna blev det där. Och så den här som hon snodde ihop det med där uppe. Han var ju sån jävla friluftsfrämjare. Så därför, jag vill inte gå ut. Han är friluftsfrämjare, jag tänker fan inte gå ut. Och det är synd, för jag älskar naturen trots allt den har gjort mig.